Hur bra är de egentligen? Böckerna som hyllas mest och säljer bäst. Ja, det tar vi reda på i Schelinakademin, där läsarna har makten. Välkomna! Och boken vi sätter tänderna i idag, det är den här, Riksbesserwissern och På spåret-vinnaren Jesper Rönndahls ganska urflippade bok, Framtiden. Vi vet ju att han är naturvetenskapligt intresserad, men hur mycket på fötterna har han egentligen? Venusodlat vin, köttvåfflor, hjärnor uppkopplade på nätet. Vill man ens leva i en sån framtid? Och kan man älska klonen efter en människa lika mycket som man älskade originalet? Ja, det är inte jag som ska svara på, utan mina ledamöter. Det har redan klonats får, grisar, hundar och bananer, och den första primaten kommer från kopia tidigt 2020-tal. Den bästa tillgängliga metoden just nu är att föra in miljardärens, som självfallet kan vara av vilket kön som helst, gener i en tom äggcell och låta den utvecklas i en kvinnas livmoder för att sen eventuellt uppfostras i familjen precis som ett vanligt barn. Välkomna! Tack! En sak som jag inte kan sluta tänka på, det här med kloning. Där har han har ju missat en stor grej där. Liksom. Ja, vad är det för någonting då? Jo, men han nämner så här, man kan klona om man är rik och vill ha liksom någon som för vidare där utan att lämna över allt sina bortskämda barn. Men man tar ju sin kroppscell då och sätter förslagsvis i en kvinnas könscell. Härligt middagssamtal. Han tar en kroppscell och då blir den exakt samma ålder som dig själv, så det blir svårt att liksom. Det är det han inte tänker på. Man uppfostrar ju inte till sig själv, ja. Utan den bara är. Den är ju, dina kroppsceller är ju samma ålder som du, så att det är ju lite krångligt så. Det var två grejer i den här boken som jag tyckte var riktigt jäkla bra. Det första tipset var att om man har en smart katt så kan man sätta den och spela datapoker. Och alla pengar tillfaller då mig som är kattens ägare. Så det tänker jag köra igång direkt. Jag kommer hem. Husdjurskapitlet helt enkelt. Men sen gillar jag den här att man kunde projicera sina tankar. Hur ofta sitter man inte och är så där, vad var det hette nu igen? Jag menar det där och där. Och så att jag, bara jag tänker på det så syns det en bild av vad jag tänker på. Det är livsfarligt om du tänker på det. Jo, men man måste ju väl... Jag tror att det måste vara någon sån grej att man liksom kanske får anstränga sig lite så här, för att trycka ur den där bilden. Jag tror vi kommer fram som korkare när man när vi tänker. Definitivt. Och fantasilösa. Ja, det där går att se. Men jag lockas väldigt mycket av den här tanken på att man kan börja mickla med vårt, det han kallar för mesolimbiska systemet, alltså vårt belöningssystem. Mm. Att man plötsligt börjar bli älskar att dammsuga och såna saker. Då kan du helt plötsligt få för dig att... Ja, men okej, nu vill jag resa och jag älskar att bo på lyxhotell. Det är samma sak. Det blir ju dyrt. Du blir ju besatt då av att göra det här. Vart ska du få de pengarna ifrån? Tänk om liksom ett polisparti då bestämmer och styr Socialstyrelsen att nu ska alla gilla det här. Mm. Och så börjar vi liksom dansa kring midsommarstången i folkdräkt. Och alla bara jätte... Det kan bli lite happy. Väldigt happy. Tommy, tänkte du på någonting i den här... ganska märkliga uppsjön av olika... Jag förstod ganska bra bit in i boken att allting var baserat på riktig forskning. Ja, det fattar man. Och då blev det ju mer intressant. Men jag tycker att det var väldigt så här, bortschablat jättemycket. För det var så här, den här tramsiga humor. Men jag skrattade inte så mycket. Men var det någon som lyssnade på boken? Du lyssnade på boken. Det kanske är en sån här lyssnarbok. Jag tyckte han gjorde det väldigt, väldigt bra. För att det så pausar han i avsnitten. Mm. Så att då får man lite så här, okej, nu var det klart. Då går vi vidare till nästa. Men det tror jag är grejen. Jag tror inte att det är en bok. Han säger själv att man ska läsa ett kapitel här och där. Ja, men precis. Och den ser ut som en lärobok. Liksom. Ja, men lite så. Och det tyckte jag var väldigt bra. Sen var det vissa grejer som jag garvade liksom högt åt för att det var så sjukt. Typ som det här med språket. Ja, det var jätteroligt. Det var skitroligt. Att man liksom kommer... Vad sa hon till farmor? Din pisse... Du är min bästa pissfittehora, mormor. Åh, mitt lilla AIDS-mongo. Men han tar ju upp att förr i tiden rackare var ju bödens assistent. Ja, precis. Men nu säger man ju så här, åh, din lilla rackare! Ja, men då garvade jag ju, för då liksom lägger han på det här. Men tror ni på, för jag vet att... när man säger på 50-talet så var framtiden gyllengul. Det skulle komma så mycket teknik och man skulle liksom människan. Mm. Och nu när jag pratar med liksom mina barn framtiden, de blir ju liksom rädda. Ja, men det är de här isbjörnar som drunknar och liksom klimatförändringarna och så är det Putin och så är det allt möjligt. Har framtiden som sådan förändrats, tror ni? Alltså, är vi mer rädda för framtiden idag? Det är vi absolut, tror jag också. Han känns som en total optimist, Jesper.
Ja, precis. Jag är nog det någonstans i grunden. Även om det ser mörkt ut så... Alltså, vi har ju en talang och alltid löser det på något sätt. Jag som har lyssnat på honom då så brukar man ju ändå... jag bygger mycket bilder och ser vad det kan vara för person. Men jag kan inte riktigt sätta finger på om man är en... Om man är så här superkul. Så. Och kommer in som en pajas. Eller om man bara är så... Ja, men en vanlig kille som har jävligt kul idéer. Ja, vad tror ni vi väntar oss då? Han är ju ute i kulissen här. Jag tror han är en nörd. En nörd, ja. Tommy? Nej, jag vet faktiskt inte alls. Det är... Du kan bara säga, jag håller med Marianne. Jag håller med Marianne. Jag håller med Marianne. Jävla nörd! Jesper! Jesper! Mat. Köttvåfflan, 2050-tal. När det odlade köttet blir husmanskost kommer också en produkt som många med en stressig vardag har önskat sig, nämligen pulverköttvåffelmix. Vispa bara i vatten, klicka på köttvåffeljärnet och grädda. Välkommen till vårt bord. Tack så mycket. Det viktiga är att ta för sig. Oj, oj, oj. Ska vi skjuta på lite? Ja, vi har... Ni har huggit in där på... Ja, vi har en tallrik där med servett. Är det manchego? Det är gruyère. Nej, det är gruyère. Gruyère. Och den är helt överjävlig. Du kommer behöva lite... Den var tre gånger så stor. Ja. Nej, men jag har nog den absolut bästa frågan av dem alla. Tja. Varför skrev du den här boken? Nej, men det... Ja, men så här, jag hade en föreställning, eller en turné, för 4-5 år sedan som hette Hej framtiden. Och sen så var det en förläggare som frågade så här, ska du inte skriva en bok? Så tänkte jag så här, nej men okej, om jag ska skriva en bok om något så är det ju om framtiden. För att jag är intresserad av vetenskap och, eller intresserad av många olika grejer. Ja, så kan man säga. Jo, det märker vi. Och därför så är det lättare då för mig att göra framtidsspaningar. För då måste man ju sätta ihop olika grejer. Ja. Och då så tänkte jag, då är det jag som ska skriva den här boken. Men vart får du din, alltså liksom din inspiration ifrån? För det är inte okej med teknik och framtid och så här. Men det är ju inte, det är ganska skeva saker som är i boken alltså. Ja, men det är ju fullt rimliga saker. Det var ju det som jag... Tycker du att allting är fullt rimligt? Allting bygger ingenting ju på... Ingenting är ju orimligt. Nej, exakt. Men okay, det är ingen snack, för jag upptäckte en, tycker jag ändå, några inkonsekvenser sådär. Att, ja. Hur kan det vara så här, gravitationsmotorer men i en framtid där man samtidigt har engångsgrillar? Ja, engångsgrillar. Har du verkligen tänkt på allt? Jag har tänkt på allt, men inte samtidigt. Det är det som är grejen. Okay, liksom. Ja. Det var någon som hade en bra fråga till dig här förut. Om du liksom, målet är att roa mera än liksom... Mm. Folkbilda vad som är viktigast, eller är det lika viktigt? Eller? För mig så går det liksom inte att skilja dem. Ja, men jag skiter nog i vilket. Ja. Det viktiga för mig är att jag har ganska roligt och kan svara på kritiska frågor. Jag är ju ingen uppfinnare. Alltså jag kan hitta på saker, men jag kan inte konstruera dem. Jag kan inget sånt. Jag har bilder. Så jag hoppas på något sätt att detta är en instruktionsbok för ingenjörer och för att olika... verkligen kunna skapa för att skapa det här liksom. Det är därför den har lite så här läroboks-looken. Ja, men lite så. Lite för att du ändå har en plan. Ja, men vissa har ju mer plan med och andra har ju mindre. Men för det mesta så har jag ju bara en idé och sen så kollar jag, är det här rimligt? Ja, men det är det nog. Men får jag fråga, är du själv positiv inför framtiden? Ja. Det, eller jag är liksom positiv i mig själv utan att kunna hjälpa det. Men ser du inte isbjörnarna hoppa från mindre och mindre isflak? Jag ser det, absolut. Ja. Men jag tänker att i det stora hela så kommer det bli ganska bra till slut. Liksom. För att det säger sig själv egentligen, om havsnivån höjs tillräckligt mycket så är det mindre plats att orsaka miljöförstöring på. Alltså det är för mindre plats att ha fabriker och sånt på, så att det kommer att, den pendeln. Vi har jobbat lite grann med att försöka se din hjärna lite grann medan du var därifrån. Alltså till början med, vi är överens om att du kommer från Skåne. Ja. Ja. Framgår det av boken? Nej, eller vad? Nej, men jo, vi tänkte kanske Lund var någon som följde, men då var du Anna var mer åt Helsingborgstrakt. Ja, jag var, alltså du pratar inte så mycket lundensiska. Det är inte som Sten Broman alltså. Nej, men jag har en knivig dialekt. Jag är från Lunds kommun.
Men en liten by liksom, utanför Lund. Vilken by? Väberöd heter det. Okej. Men folk pratar inte som jag där. Jag tänkte just komiker brukar ju kanske inte ha haft så jättekul uppväxt. Man har hört talas om att det var tapetblommor. Det var ingen som noterade komiker. Nej. En dag så att säga. När... Blomstrar. Ja, precis. Och naturvetarna vet ju, de satt och fick ju sitta och spela schack medan vi andra låg fulla i kundvagnar. Liksom, hur var det för dig? Så du är både komiker och liksom naturvetenskap blir intresserade. Men jag hade en... Var det kundvagn eller var det liksom kart? Jag hade två gäng. När jag växte upp då, alltså fram till och med grundskolan. Dels så hade jag mitt scoutgäng. Som ju kanske inte var de coolaste i orten, så att säga. Hur många märken har du? Alltså, jag hade alla märkena, tror jag. Men sen, så samtidigt så umgicks jag med dem som söp och allting sånt där. Och när jag inte umgicks med någon av de här så satt jag och läste illustrerad vetenskap. Och olika lexikon och sådär. Så att det är ju... Det är en mix. Det är en mix. Precis som boken också är ju. En mix. På något sätt. Fast det är allt möj- alla möjliga grejer. Var det något speciellt som du vet, tror, födde liksom... Du har någon sorts besatthet och vetenskap. Ja, precis. Nej, men det är, som är grunden i allting är ju dels nyfikenhet rakt av. Men också att jag vill veta hur saker fungerar. För att jag jag har någon besserwisser portion i mig, så att säga. Och det är ju helt värdelöst ifall man inte vet hur saker funkar. Så att jag vill ju läsa på för att kunna berätta för andra. Men när du kom på att det var roligt, vilket som nu kom först, liksom, var det självklart att de här skulle gå på samma väg? Nej, jag kom på det väldigt sent. Att jag kunde kombinera dem. Så jag var liksom rolig på scen, dryg i vardagen. Och sen så tyckte jag, man kan kombinera dem så kanske det blir trevligare för alla på något sätt. Men det är som en nykter alkoholist. Liksom. Alltså jag är nu medveten om mitt problem och jag kämpar emot det. Men det är, man blir ju aldrig friskförklarad, tror jag, från bäst och viss. Utan det är hela tiden, det är en daglig kamp, kan jag säga. Är det nästa bok då, kanske? Eller? Ja, alltså som sagt, det kommer att dröja. För att, är det 3000-tal då? Ja, det kan vara det. Nej, men så här. Det som var jobbigt var ju inte att skriva den, det var ju att rita den. Alltså, bilderna tog ju 90% av tiden. Jag älskar när du stod och skrev. Det trodde man aldrig att skulle ta 40 försök att rita radiovågor. Nej, alltså på riktigt. Jag är så dålig på att rita. Skrev du först och sen ritade du? Eller blandade? Ja, men lite barock. Alltså, ibland så när jag sitter och ritar så kommer jag på en rolig idé. Så här, nej, men då borde det bli så här. Då måste jag jobba in det i texten. Så det var lite parallell jobb där. Du kunde inte ha lite någon. Alltså bara lägga ut och rita. Och rita. Ja, men jag tänkte på det på riktigt. Men sen så tänkte jag så här, nej, för att det jag behöver göra då är att förklara för någon hur jag tänker. Ja, det kan bli ännu värre. Det kan bli ännu värre, alltså tidsmässigt. Om det är Bill Gates som säger att man underskattar... Man överskattar alltid hur långt man hinner på 2 år. Men man underskattar alltid hur långt man hinner på 10 år. Alltså jag tror inte att hela mänskligheten kommer att liksom vara utraderade om... Om 50 år sådär. Men däremot så finns det ju, tror jag i alla fall, att det liksom kommer att grenas av. Liksom. Precis som du säger, det alltid har gjort. Det finns här Denisova-människan och det finns hobbitsar olika... hobbitsar och sådär. Men du kanske ska skriva en bok till där du varnar för olyckor som kommer kunna ske. Absolut. Jag har ju lovat i den att det ska komma 11 band till. Jesper, stort tack för att du kom hit. Tack för att jag fick komma. Jag tar lite All yours. Ta lite ost med dig hem. Vi har förätit oss. Hjälp. Tack. Hej så länge. Hej! Ja, någon form av jäkla ordning ska det vara här. Det ska vara en bokcirkel i alla fall. Och då ska man ändå någonstans ha något omdöme. Vill du rekommendera den här boken? Ger ni något betyg på någon skala ni hittar på själva? Jag älskar ju allt som har med ämnet att göra, så att jag är otroligt subjektiv, så att den får helt klart tummen upp. Jag tycker fler ska liksom engagera sig i framtiden, så kommer den fortare. Ja men det var fint sagt, det var bra sagt. Jag håller med dig, men som sagt, jag skulle inte, om folk inte är så snabba på att läsa och sånt, så hade jag nog inte läst den, då hade jag velat höra den. Men annars ger den tummen upp, för att det är ju för sjuka saker som försiggår, och det är folk som skulle tycka att det här var tråkigt. Är ju i så fall tråkiga personer, tycker jag. Då är de liksom... Vad säger du? Fast du tyckte om ämnena, och det är det som är grejen. Jag tycker om ämnena, och därför blir det inte en policy verso, som vi i arbetarklassen säger. Utan det blir en
sån tumme. Men jag tror att jag faktiskt ska ge den en chans till och lyssna som ljudbok. Och då tror jag att det blir en tummen upp. Jag tror inte att jag är målgruppen för humorn. Men jag tycker också att ämnena är fascinerande. Jag kan tänka mig att folk som gillar den här, vad heter den? Blandaren. Alltså den blandaren är ju rätt rolig, måste man säga. Humor. Att man kanske, om man choklad är roligt. Om jag hade känt någon som gillade den skulle jag nog rekommendera boken. Ja. Mm. Och någon som prenumererar på den.